kommer åt mig, tror du? Nej, visst är det inte död, men det är någon här. Vart är det någonstans? Jag ser det på. Jag ligger här i stugan. Ah, okej. Okay. Ja, det var inte innan nu kommer folk här. Banken exploderar. Ny kåkskepp, pansarvagn. Ska vi gå på Bingo Bell, va? Ja, jag tror det är bra. That's our target. Capture the objective. Mycket plaska. Det är mitt vapenbord. Vapenbord måste vi göra sen när vi kommer tillbaka till lägret. För vi kommer komma tillbaka, Victor. Det lovar jag dig. Jonathan. Fuck you, nöden löf. Låt liv, Victor. Vi ska skaffa en räkbåt tillsammans när vi kommer tillbaka. Jag har Jimmy i masten. Ska han vara i masten? Ja. Oh. Ja, där hör han hemma. Den är fin. Logitecken, alltså. Inget fel på den, så. Tre vehiklet. Soka blind. 16. Vad var det? Är den död? Nej. Det var allt jag hade. Jag ska försöka att TNT den här. Repair Jocke där. Ah, vilken NTNT på dem nu. Ja, den dog. Fick den. Den där nice. I participated. Räkbåten. Räkbåten. Det har vi inte göra. Vi ska fiska räkor, du och jag. Ja, vi ska göra det.